Om någon skulle vinna nu, blir det Östnobron ett år? Ja, då är det så stort så då kan vi kalla det för Östnorsbron. Ja, jag är rad två för fan. Nummer fyra är Östnor, Lars Kylen Jonsson. Jag var sist då här. Du kommer inte se så mycket då. Nej. Du har ju ansiktet ditåt och ryggen mot plan och i sälj. Precis. Allt det här för en jävla bror. Tja! Dags igen. Och nu, nu är det ni som bestämmer. Ja, i år har jag bett er titta om tips. Ni har skickat ut mig till intressanta klubbar, underhållande karaktärer och speciella matcher. Och det är inte omöjligt att det blir en del trams också. Jag är på väg till slaget om älven. En match mellan ett par byar. En gammalt gråd som ligger där. Jag drog vid 4-5 snåret i morse från Slussen, Stockholm. Bränt hela vägen. Så nu är jag på... Var är det någonstans? Mora. Se hästen där borta. Jag måste vidare. Jag har mil kvar. Jag har varit med om många derbyn. Det har varit Stockholms derbyn. Jag har sett Sverige-Norge landskamper och så vidare. Men jag tror ingenting har haft så mycket på spel som det här derbyt. Slaget om älven. Det är alltså mellan två sidor av en älg. Det är alltså två sidor av en älg. Av en älg. Av en älg. Sidor av två älg. Mellan två sidor av en älv. Så vänta ut han. På den sidan älven har vi Östnor. Ungefär 500 personer. På den sidan har vi Sälja och Långlet. Tillsammans ungefär 500 personer. Och jag står nu på bron som går över. Och det är den de spelar om. Det laget som vinner kommer få namnge bron. Så just nu har ju Sälja vunnit matcherna. Så den heter Säljabron. De vägar gå över bron. Så jag ska möta representanter från båda byarna på mitten av bron och fråga varför finns den rivaliteten. Ja, nu börjar de komma här. Tjena Erik. Hej, tjena. Hej. Tjena. Ja, vi tar det händer ändå. Ja, lugna ner, ingen känsla nu. Tjena, Christian. Tjena. Ja, men du, vi står ju här mitt på bron. Ja. Säljabron heter det ju nu. Nej, det är Östnorsbron, har alltid varit så. Men vann inte ni i fjol? Tre gånger. Erik, men om ni har vunnit, alltså det där kan ju diskuteras faktiskt en hel del. Kan man diskutera? Inte ganska klart. Jag tycker att det är lite synd om Östnor egentligen. Här åker de på dängst upp i här. Och det, jag tycker att det är tragiskt. Du har ju viss del rätt där, Erik. Alltså. Det var början någonstans? Liksom. Var det innan bron fanns? Ja, det var på 20-talet när man började spela bandy. Jaha, så då blev det liksom, då möttes man när det frös till, då fick ni träffa Östnorborna och då blev det bandet. Ja, på senare tid tycker jag att vi börjar bli lite blödiga. Vi hälsar på varandra och allt sånt. Det är tråkigt att höra att man ska hälsa. Halvt om halvt kompisar. Det, så var inte tidigare. Men är det så att bron döps om då? I folkmun i alla fall. Om de skulle vinna nu, är det Östnorbron ett år? Ja, då är det så stort så då kan vi kalla det för Östnorsbron. Vi har fått lov att införa restriktioner. Vi hade ju lite yngre folk med, men nu har de väl fått in en 30-årsgräns här. Och det vet jag. Min grabb var ju med och spelade förut. Och sen,
Sen ska han teka mot Hans Abrahamssons brorsa Dick. Ja. Och just när han ska teka, då säger Dick sen du glömt att knyta skridskorna. Liksom, hur kan man bära sig åt så mot ungdomar? Det kan man ju gilla. Det är lite äldre laget och yngre. Ja, det var lite så här, men nu är det 30-årsgräns. Det är kanske att det visar vem som är proffs, va? Ja. Alltså början av det hela, det var att vi satt upp ny belysning på vår plan. Och sen skulle det väl vara en aktivitet i samband med det här. Och då kom några på att, ja men varför inte återuppliva det här som var på 20-30-talet? Underbart alltså. Det ska vara på ett gammaldags sätt, uterink, amatörmässigt. Underbart. Vi har sagt nej till flera som vill in och sponsra. Nej, det här ska vara amatörmässigt och roligt. Ändå jag kan erkänna att vi har varit lite på sidan om alla regler. Aha. Det är att vi mutar domaren med korv. Det tycker jag. Det kan nog gå idag också, kan jag hälsa. Ja, oj, den är förberedd då. Det är en annat falskspel med ändå. Liksom, min son och jag själv är född och uppvuxen i byn Östner. Aldrig varit utanför byns gränser. Men rätt så har min son flyttat över på den här sidan. Hur känns det, pappa? Nej, jag har ju slutat prata med honom. Han har väl flyttat dit solen skiner. Jaha, det är det. Okej, om vi ska tippa inför kväll då. Vad har vi för, vad tror du? 5-3, rent statistiskt. 5-3 till slik. Ja, 12-0 till Östnor. Ja, det är mindre statistiskt, men det är... Nej, jag tror på det. Ja. Nu orkar inte jag med. Jag var hem till ert jävla dynghål. Ja, fan. Ja, nu är vi på väg ner till matchen. Den börjar om 2 timmar. Folk börjar strömma till. Här kommer ismaskin på gatan. Får man hänga med eller? Ja, vi hörs då. Hej då. Fan, vilken lyx att få skjuts hela vägen ner. Här kommer hjärtstarten, det kan man behöva så. Det kan behöva. Du kanske behöver när du ska ja, bli jag kanske. Ja, precis. Slaget om älven, matchen börjar om 1,5 timme. Det är febril verksamhet. Där kommer till exempel hjärtstarten. Alltså. Jag har fått förfrågan om vad domarna här nämligen. De vill ha neutral domare, de har sett Rådbjerg-avsnittet, de vet att jag är auktoritär. Så jag kommer döma, får vi se vad de tycker om det. Kommer ju från en helt annan verklighet, solarenorna. Här är mer utomhus, där jag också är stark. Fan, det här är på riktigt. Det är ingen lek det här. Nej, vi kör all in här. Gör de inte det på andra sidan? Nej, de är lite snåla där tycker jag. Jaha, det funkar bättre i Östnor. Ja. Vi kanske skulle lagt pengarna på spelartupp istället då. Ja. Men det är torskarna då. Det är ett bra tips faktiskt. Är det här domaren som kommer nu? Yes. Är det domaren som kommer? Bra. Hey. Jag ska ju få döma lite mer. Jajamän. Jag har ju en lite annorlunda stil. Ja, men det är helt okej. Dömstil. Okay. Alltså, jag är... Hellre fri än fälla, det kör väl du också. Jajamän. Mycket luta bak. Klubba kör jag dock inte, det brukar inte jag köra. Det är så jag ska bli varm nu innan. Ja, du kör värmningen alltså. Jag ska tunnla dig då. Hur många gånger har du dömt det här förut, det här derbyt? Ja, 2 gånger. Brukar bli stökigt? Nej, det är gamla rävar. Det är de unga som ska visa sig på stivalinan. De plockar vi ner på jordorien på värmningen tycker jag. Det är så det ska vara. Ja. Direkt. Ja, men vi ser, jag kommer bort till omklädningsrummet sen. Ja, vi kör med spelarna. Ja, vi kör väl nu med spelarna? Ja. Jaha, okej. Gick det bra? Du har inte startat någons hjärta än? Nej, ja, skönt. Ja, jag är rad 2 för fan. Upp hit. Ganska fint. Ganska kall plats. Ja, det knäcker lite. Är det för få? NHL kör ju mycket sådana här ljud nära för att få sargljuden. Är det... Det här kan ju vara sekretariatet, att det liksom är... Nummer 4 i Östnor, Lars Kylen Jonsson. 4 minuter. Eller så ska nationalsnumren stå här, eller han som sjunger liksom nationalsången. För det kommer ju vara självklart nationalsång. Dubbelgrill. Vad gör du då? Säljer grejer här? Du ser det till Östnor lite. Jag vet inte, ta det. Ska jag omtagningen? Ja, vi kör omtagningen, bang. Bra, här är någon som var med i TV förut. Ja. Är det Östnor-prylar? Ja. Leder ni mitt mål och kanske jag köper det, för jag vill ha på mina lager. Ja, det här program. Ja, visa. Det här är fint. Det här är program, vet du. Programblad, det här är inte på, ja, det här är på riktigt. Ja, sen såg jag vilka som spelare som
Är det där, Fimpen? Nu jäkla ska vi se. Visa upp kameran, vet du. Ja. Jaha, nu är ni Andreas Ekelund gillar det spontant. Ja. Ja. Nummer 16 ska man ha reda på, eller hålla koll på. Jag kan få den. Jag tar det programmet. Ja, jag ska gå in och kolla hur det ser ut här. Ja. En hjälmtvång in i... Nej. Nej, det här är utvinningsbåset här. Jaha, här har man ju varit förut. Ja. Jag gillar filmpussar. Ja, det är bra. Du spelar inte, du är bara här heja. Har du varit på varje match i år? Eller i år, genom åren? En och en match bara. Och gick det då? Fick stryk dem. Då var det här, då stod jag där bakom. Jaha, och nu ställer du här istället eller? Jag måste stå här. Du kommer inte se så mycket då? Nej. Du har ju ansiktet ditåt och ryggen mot plan och i sälj. Precis. Och den där mattan har ni gjort ordning med allting här. Precis. Nej, men tanken, vad tror du, hur tror du det går idag då? Det blir tufft, men jag tror att man vinner ändå. Ja, du tror också. Det är många historier som tror att ni vinner. Ja, hoppas det. Det är ganska många säljställen också. I garageporten där borta var det korvförsäljning. Konkurrerande verksamhet här. Korv, hamburgare. Konkurrerande verksamhet där borta också. På den här lilla ytan i 70 meter är det tre försäljningsställen plus merch. Det är bra uppvärmningsyta här bak också. Om för spelarna kommer... Tjena coach. Jag har nog en du har spelat mot i mitt lag. Jaha, vem då? Hans Abrahamsson. Jaha, jag har ingen. Men en fall han vann inte de guld 95? Ja, men hur gammal är du då? Det här är vi domarna här, vi sitter i omklädningsrummet med bortalaget. Ni kör ju svarta brallor, jag kör Manchester brallor. Jag tycker att det är mer utring. Så var det ju för när den här matchen serien började. Det är inte som Robias fem guldpipor eller vad han hade, men det är nästan. Jag lånar en klubba här. Det är skönt att domaren får värma. Lite oseriöst kanske att domaren värmer med hemmalaget, men... Ja, vilka har vi? Sliken har... Slik har ju 6, Hans Abrahamsson. Han har SM-guld med HV. Ja. 55-man, back. Judén, han har några matcher med Färjestad. Sen har vi väl någon Dick Abrahamsson. Han bor i Allsvenskan. Osnorå, femman där, han spelar väl JVM med Foppa då. Jaha! Daniel Back. Om man har hört mer om Foppa efter det, JVM. Det kommer bli ganska sena beslut, jag har såna här vantar. Och när jag ser någonting måste jag pang, smack, ner i fickan, hotellkortet, ta bort det. Sen kommer du ihåg armen också. Och sen just den där och sen... Ja, men du vet, om ni håller er efter sargerna, sen när jag får upp farten. Så håller jag mig i mitten. Men det kan ju ta två perioder innan jag får upp farten. Jag har ju här. Ja, där. Ja. Ja, men jag kan inte gå på linjen. Då får man inte ta någon utvisning heller, det är rätt skönt. Jo, ja, vi tar alla på tag. Alla på tag. Polare har inga polare, så inga kvar va? Får vi vara med i introt eller? Domaren. Jag snackar in oss i introt. Klart som fan, domarna ska vara på introt. Det är halva grejen med domare. Jag känner mig ganska trygg med mina domarkollegor. Vi kör ju annorlunda system. Tre huvuddomarsystemet. Alla får döma utvisning, alla får döma offside, alla får göra vad fan man vill. Vilket är bra, tror jag. Jag ska hålla igång lite. Nu är start match. Det är lite, känns lite speciellt när man sitter i bortalagets rum i ett garage lite. Många SHL-domare gnäller att de har dåliga förhållanden. Det här är ju... Jag kommer dra på Utta, Uffe Johansson. Det är väl någon form av hyllning.
Hörru, ska du göra någon jävla, ska du göra någon sorts comeback eller? Är det en minut? Det är dags. Det är sällan man får vika in hans stol här. Ja, lite tajt. Ja, bra match. Ja, tacka, tacka. Vilken pepp direkt. Nu kommer det bra. Kom igen, boy. Titta här. Jag har inte ens en pipa. Så gör vad fan ni vill. Har bortalaget fått mycket till intro inte? Nej. Nu gick vi med borta. Vi gick med fel. Vi ska gå med hemmalaget. Där har du pigga tre. Nu ser de att du är med. Grabbar, nu kan vi bestämma vad bron ska heta. Ja, tänk så. Nej, 5 plus intro måste jag säga. Bara publik, jag är lite nervös nästan. Jag måste åka till mina domarkollegor nu och göra upp lite plan. Hej. Hellre fri än fälla va? Ja. Ska du lösa den i burret till mig? Kör vi! Just det, jag glömde bort att det var Lineman. Jag har inte ens en pipa. Jag har den i fickan. Nej, det var han som tog den. Jag skulle aldrig ta den, gubben. Det var en annan domaren. Det här teker ruggigt viktigt nu. Ner med klubborna. Det är helt livsfarligt det har varit. Aj, aj, aj! Jag har min egen rörelsemönster. Fan, det är livsfarligt det har varit. Du kommer pucka överallt, för fan. Jag har ingen bra rörelsemönster. Oj! Det låg i luften där, va? Det låg i luften. Ska jag ringa på den, eller? Ja. Jag får se, han ska kolla. Stockholm säger nej, det blir mål. Jävla Stockholm. Ska du skälla på mig nu? Nej. De hetsar motståndarmål sen och gav man en korv med bröd. Ja, jag tyckte, jag fick inte, jag får inte döma ingen. Spela! Spela! Åh, den kan vara offside! Nej. Helvete. Rakt i. Fan, det är... Sjöslag här ute. Vilket jävla tempo. Vilket jävla tempo. Det är en klubba som kommer. Vad fan händer här? Vänster, vad där? Ja, bra. Tack. Nej, inte här. Inte här. Oh, bra. Oh. Fan, lent utspel. Oskarshamn. Spela, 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 spela! Spela! Här kan bli årets mål. Rätt i gapet. Roland Stolz. Det är bra. Domarna. Håll en extra kopp på 44. Jajamän. Ja, bra. Jo, ja. Interferer, så släpper vi. Åh. Så där går inte att lära ut och så missar han den där. Jag är här nu med dig. Täcker upp dig. Åttan har han. Han är som en jävla bläckfisk. Han tar nästan allt. Östnor har tagit fram sitt hemliga vapen nu. 17 där. Världsmästare skidorientering. Jaha. Vad fan, ska det hjälpa i hockey? Tips är min lag både sena på ketchup på korven. Gärna. Kan du fixa en nu? Jag kan ta en här på stående fot. Jag håller koll där. Ja, men nu står de på. Inga klubbor! Jag har koll på klockan. Fan, är det där du har? Jag drar nu. Nu inga klubbor! Paus! Dålig mutkorv där, med kolsvart. En räddande ängel med korv. Jag går av en stund. Jag sträckte mig i en situation här. Jag får sträcka mig
för att verkligen försöka döma ett bra domslut. Sträcker mig. Var det det du gjorde? Drar en söm i, ja, i Manchester. Ja, det är inte kul. Ja, bra tempo. Märks att Osnor har tagit in lite S. Han kommer han fick en skjuts med till handen. Nej, det var trevlig första period. Det var lite småkäftar, men... Ja, men det... Hellre fri än fälla. Det var ju en Volvo-handlare. Det var väl någon som hade köpt en bil och man blev lurad. Det är så här då. Det finns ju mycket gnabb. Ja, verkligen. Ja, nu ska vi in och ta break. Vad tror vi? 2-2 nu, va? Jag vet inte. Ja, det stod det där i alla fall. Det brukar väl vara att stämma hyfsat bra? Ja, det stämmer nog säkert. Vilka hejar du på? Vad heter det? Säljare naturligtvis. Jag har lite glögg. Glögg? Ja, ta sen. Vilka hejar du på? Det är ingen chans här nu. Nej. Det är Olsson är snäll. Ja. Får jag köpa hästgård var man för en nöjd? Ja, se. Nu ska vi förhandla här. Ja, nu blir det förhandling. Ska jag köpa grejer här? Ja, hästgård. Och så vill du ha halva priset. Hästgård? Ja, naturligtvis. Det är stackare kvar. Då bjuder jag under. Jag behöver inte köra, jag vill bara titta. Ja, men det är i mål. Det här är bra plats. Våga tuta. Det är den här tutan. Jag vågar liksom inte trycka på så mycket grejer. Nej, då kör jag över hela. Jag vågar inte mycket grejer. Alltså, Skån hade ju inte ogillat det här evenemanget. Brandbil nära, kolla hockey. Lite, nästan lite tyngre än den som var i Grums. Det är tufft att få plats alltså. Tur att det är onumrerat då. Dålig plats. Nej, det här är skitbra. Hoppa fram här då. Här var bra. Nu måste de hänga, va? Östnor om det ska bli någon match här. Och då gör de det. Där går jag in och styr upp det bara så här. Är magsjuk? Magsjuk. Spytt på tröjan. Det är ju snyggt, Berke. För fan. Kimper och Lakan. Nej, men jag fick kicken. Vadå då? Så jävla dåligt. Det var för hög nivå på domarna. Jag har ju gått ner hela. Det är ju värsta. Det är tråkigt match. Domarna hänger inte med. Det ser det ut. Jag tycker domarnivån har gått ner lite. Jag tycker domarnivån bättre i första. Nej, jag första då drack jag öl. Är det Östnor eller Sälje? Nej, det är nog fan Slik alltså. Nej, Östnor. Slik. Jag tror det. Östnor, ni är här på olika. Ja. Jajamän. Blir det tjafs då hemma? Jajamän. Tjena. Vilka intervjuer har ni då? Ja, men alla som ser lustiga ut. Så precis, det var bra att du kom. Zooma in på det här nu. Det här är hästskit. Frost knivfabrik. Stängde för, jag vet inte hur många år det är. 25 år sedan kanske. Den är läcker. Det är innan det blev Mora kniv. Till och med. Jäkla vacker. Vilka hejar du på? Den är ju fan i Östnor, så vad fan har du? Nej, då tänker jag till Östnor. Jag jobbar i Östnor. Har du kollat hela matchen eller? Nej. Du vet att de döper om bron om Östnor vinner? Ja, beror på helt på vem fan som vinner. Och där är Bagen liksom. Han vill inte vara med på kameran, men... Bagen? Ja, det är som det är som... Man, ja, det är jävla gött det. Ja, det är skönt. Du... Det är bra ös på publiken, bra ös på matchen. Och sen vill jag dra en speciell hälsning till Mats Karlsson. Nummer 28 tror jag det var. I vilket lag? Östnor? Jajamän. Ja, såklart. Mats Karlsson med 2T. Japp. Han ger en liten hälsning till. Tack så mycket. Trevligt. Hej, hej. Fin keps. Får korven smaka bra? Mycket bra. Mycket bra. Jag vet inte.
Den smakar som kol ska smaka. Alltså. Även fast jag är på fel sida bron, så att säga. Jaha, är vi fel sida bron här? Ja, jag kan nog tycka det, va? Hur ser det ut då? Nej, men jag tycker det är perfekt. Det är ju jäkligt jämnt, det är kul. Det har inte varit någon riktig sån utklassning som det var de tidiga åren, så att det här känns lovande. Jag tyckte det var bättre dom än det var första affären. Ja, just det. Ja. Ja, där kan man ju alltid gnälla på. Det var tidigare. Ja, men de missar väl en domare här nu i perioden, va? Ja. Det försvann en. Du vet, lite svin. Han sträckte sig. Ja. Jag fick höra att han var inne på lasaretten nu, men det var inget speciellt med honom. William är fan så mycket bättre än dig. Ja. Inte min prime. Va? Inte min prime. Skojar. Kul att se. Ja, det var skitkul. Men vad fan gör du här? Ja, men fan, kolla det här. Jag har gått hit. Kolla nu, Leo. Ja. Han kör så... Sladdar runt lite. Oj. Nej, här, jag håller på med en spin-off på Fimpens Resa. Följer bara Sveriges bästa ismaskinsförare. Det är det fyra på listan. Ja, men fan, känns det? Det är 4-3 underläge. Just nu är det Säljebron, va? Ja, men alltså, jag känner att det är vi som dominerar matchen. Sen har de haft naturmål som bara... ramlar in åt dem så här, och det är inte mycket att göra åt det. Ja, ni gör det bra. Ni hade hjälp av domarna första, sen gick jag av. Och då... Ja, när domaren har ju varit emot oss i alla matcher. Det märker man att han är redan i här också. Jag tror ni vänder det här. Ja, jag är övertygad om att jag vänder. Fy fan vad kul att du kom hit. Ja, det var roligt att vara här. Du är så jävla fina slät i hyn. Tack, det är många som säger det. Det är stjärthud. Du fick du sparken som domare. Ja, men jag har fått bättre erbjudande nu efter många som såg mig. Ja. Du vill ha en till korv. Nej, nu är det bra. Nu har jag tryckt 3 korvar. Nu kräver du liksom både senap och ketchup. Ja, jag vet. Jag är lite knösslig så. Det är inte många som käkar med senap och ketchup. Det är, där är jag lite unik, kan man säga, i korvätandet. Vi kunde gjort några resor tillsammans, du och jag. Jag har inte varit i Thailand och gått med. Jag ska börja övertala Betsson. Fimpens Resa Thailand, varför inte? Oh, yeah! Jag tänker så här, Erik, nu ni leder 6-4. Det heter fortfarande Säljebron. Det gör det, och det kommer att bli det. Och sen kan man diskutera hur länge det är roligt när vi vinner år efter år efter år. De är ju slagpåsar på ett vis. När vi ordnade det här första gången, vi trodde inte att det skulle komma någon att titta på. Utan det var ju bara ett roligt spel mellan två byar. Och sen kommer det så här mycket folk. Och det är så här, kom jag ihåg, när jag var liten grabb. Jag kollade på Haninge mot Vändelse derbyn då, eller Vändelse Västerhaninge. Då var man ju på utrinken och kollade A-laget. Ja. Stod och hängde. Det var kanske inte så här mycket, men det var ganska mycket folk. Jag vågar inte gratulera. Det är 1,5 kvar. Ja, du vågar. Du kan vara med. Ja, grattis. Grattis till vinsten. Det blir hellre 7. Vi har en... Vilken domarinsats. Bra jobbat, domaren. Fy fan vad bra du gjorde. Sälja, bror. Here we go again. Yes. Här, vet du, jag tar de riktiga gubbarna. Ja, men fy fan, tack. Bra jobbat, gubbar. Varsågod, grattis. Tack så mycket. Varsågod, bra jobbat. Slipper ni byta namn, tänk så. Ja, det är bra. Tack. Vi har matchens prestation. Jag tänkte lite mer på profil faktiskt, och det är många, jag kollar mycket på stuket, hur man, jag såg en VM-hjälm här borta i Slik som jag gillade, och sen är jag själv som har ett litet hår, så gillar jag folk som har hår och är lik Jäger, så nummer 60 i Öster, va, tror jag han har, var är någonstans? Bästa stuket. Det här är mycket bra stuk alltså. Varsågod. Och det här är fan Jägerstuk alltså. Jag är svag för Jägerfrille. Jag ska erkänna det. Ja, grabbar, vad säger vi? Jag tar om för Erik nu. Alltså, ställer man upp laget så man får med mindre plan. Det är klart som fall man vinner. Vi sitter och spelar motvind hela tiden. Du vet om vad jag planerar, men vad hjälper det? Vad hjälper det? Ja, jag tänker ta med byggfläktar över till sälja nästa år. Ja, låt dem. Ja. De är välkomna. Ja, jag brukar möta Olle ute i skogen och präja ner han i diken och köra vidare och så. Jag tänker fortsätta. Ja, det är väldigt mycket. Ni coachade tråkigt. Det var old school, backa hem, Tishonov, lite det stuket. Vad bra nivå på båda lagen, tycker jag. De har...
Deras nivå har stegrat hela tiden. Nej, det är våran formkurva. Han kommer bara mer och mer. Det är mönster och sett hela tiden. Så jag förstår att du börjar dandra i knäna redan nu. Ja, och Olle börjar sitta löst där. Ja, det gör det. Börjar sitta löst. Han har vunnit 5 år i rad. Sitter löst. Ja. Det är ju hårda krav. Vi har börjat inleda samtal med Hermansson. Ja, jaha. Han är mätt. Ja, han tycker att du börjar bli mätt. Ja, ja. Ja, men det blir lätt. Jag sitter i valberedningen slik så han kan rycka som ordförande. Det är mycket intriger. Ja, hörni, tack som fan för att jag fick komma, grabbar. Tack ska ni ha. Tack som fan. Tack som fan. Så jävla kul alltså. Olle, min bän. Det var en fan här. Lugn. Well, off the roof. Jaha. Då har man varit på slaget om älven också. Bra drag för att vara en utomhusmatch mitt ute i skogen. Vilket underbart arrangemang med så många sköna människor. Grattis Sälja till ytterligare en vinst. Och Östnor, jag vet hur det känns att förlora. Men det är bara på't igen. Domartakterna sitter i. Inga problem där. Även om Manchesterbrallor kanske inte är det bästa att döma i. Erik och Johan, tack för en underhållande batalj. Framförallt mellan er två. Man märker att rivaliteten är på riktigt och att ni inte gillar varandra. Men också att ni verkligen gillar varandra. Och jag gillar er. Vi ses nästa år. Säljabron behåller sitt namn ytterligare ett år. Och jag ska hitta vidare. Nästa stopp, Skövde. Nej, men också, det ska man väl säga att man är lite offside här. Det är bra matrisnamn, Janne Jansson. Ja, vilket omklädningsrum de ska ha och lite så här. Och du har grusat i rummet lite. Dragit ner värmen. Ja, det är kallt. Satsa 20, få 20 tillbaks. Inte mer, inte mindre. Där var bra, hörde ni?